Tjena, tjena på kopparna, välkommen till ett helt nytt avsnitt av Internet Café Simulator. Ja, precis, det är svårigheter. Och idag får jag se vad som händer. Jag vet inte, för jag har inte kommit så långt i det här spelet. Så jag har absolut ingen aning om vad fan vi ska hitta på. Men skulle du i alla fall kunna lämna en fet tummen upp, en prenumeration om du tycker om vad du ser. Och sen kan du faktiskt berätta för din mormor och morfar vad du har sett på YouTube. Så blir allting prima ballerina. Nu kör vi. Yes, och jag är hemma i det appartementet. Jag har redan käkat. Jag tänker vi tjuvstartar lite så behöver ni inte se dig. Exakt varenda avsnitt kanske blir lite lätt tjatigt. I don't know. Men nu ska vi i alla fall springa ner till vårt lilla internetcafé här. Och ni har fått så sjukt mycket tips i kommentarerna om folk som berättar saker jag ska göra. Så där jag ska absolut inte slå ner oskyldiga människor. Och jag får tips om. Och det är det som är unfair attack. Ja. Så det ska vi inte hålla på med. Borde jag i och för sig kunna räkna ut själv att jag inte ska göra det. Känns väl ganska logiskt där att man inte ska slå ner oskyldiga människor. Men vad fan, jag tycker att de är ohyggligt söta. Japp, nu ska vi se. Ska vi städa här som vi gör varenda jävla avsnitt. Och vi har fortfarande den här konstiga tvn här som har buggat ner på golvet. Måste vara någon som har levererat den till mig i smyg här och bara: du kompis, du behöver en ny tv. Jag har exakt en sån tv, men du behöver en till tv. Yes, vad snackar jag om? Nu kör vi. Yes, skick. Varför säger jag yes hela jävla tiden? Vi öppnar. It's open. Welcome in. But not you, your little drunk fool. Då ska vi starta upp den här sega kärnkraftverket. Start computer. Yes. Sen ska vi se. Vi har 1357. Det var någon som undrade när jag skulle öppna nästa rum. Och ja, just det. Det köper man till här inne. Så vi ska se här. Sen skulle jag tydligen gå in på dark web. Vilket är där. Där kan man tydligen köpa Weasel Cops Routine Inspection Hours. Check Rainbow. Okej. Okay. 3 Days Hacker ska jag köpa. För då slipper man alla jävla så här hacks som kommer. Och så ska jag även köpa Fake Reviews for your business. You can buy more than 3. Ja. Yeah. Och Adblocker. Vi chillar med det. Nu ska vi se här. Vart är det vi går in? RC Store kanske? Building Develop? Ja. Yeah. Då har vi kitchen har vi köpt och sen ska vi köpa till kvadratmeter. Men jag tänker att vi bygger klart den här datorn som vi var på med först. Och sen lägger vi pengar på att bygga ut. För jag känner att jag behöver ju inte bygga ut förrän jag behöver utrymmet. Det vore ju lite waste of money. Du kollar inte på porr, nice. Och som sagt, jag behöver inte bygga ut förrän... Välkommen in, välkommen in. Jag behöver inte bygga ut... För jag behöver utrymmet. Där är en fläkt, ett tangentbord, en stor fet tv. Nice. En handkontroll. Nej, ingen dator. Jag hade hoppats på att jag kunde köpa en begagnad dator, men... Men du får inte vara här inne. Du luktar illa, du skrämmer bort kunderna. Det kanske blir unfair attack, men han är äcklig. Kolla inte på något konstigt. Jag vet inte om det där är ett spel. Det är ett spel, jag ser en bil där. Jag vet inte hur man ser om de kollar på någonting konstigt. Jag vet inte det. Önskar att jag kunde se... Okej, 1700. Vad var budgetdatorn kostade? Nu har jag fått recensioner där. Jag hoppas inte att det är någonting dåligt. Very pleasant place. Det måste vara min köpta recension. Ingen kan tycka att det här stället är så bra. Nope. Computers. Kan se här vad de används till eller något. Reklam. Köpte inte jag Adblock? Kanske jag inte gjorde. Nu gör jag det. Zamazor. Och så vill vi ha computer case. Och så vill vi ha den billigaste freaking burken. 1400, ja men tackar. Den ska vi ha. Behöver inte hyra dem mer. Ska vi se, har vi fått några. Eller kommer de högst upp? You should definitely try the game machines. Ooh, they like it. Det är inte sådär jättevarmt här in heller, utan det är helt lagom temperatur. Och min dator kommit en. Hej på dig, Mr. Homeless Man. Jag ska se, fick jag någon för att jag knockade honom? Fick jag någon bill? Nej. Så alltså, han får jag knocka. Då vet vi det. Skitbra. För han luktar illa. Hej, välkommen in. Ska se, ja då vi har fått datorn. Vi har fått datorn. Jag glömde bort att vi redan byggde klart den setupen. Men vi kommer behöva fler datorer, of course. Så... Vi skickar in den här så länge. Den får stå i köket. Jag glömde bort att vi bygger klart datorn i förra avsnittet. Shit heavens.
Jag köper ut det där utrymmet, så börjar jag bygga fler datorer där. Tror jag. Så vi går in på Easy Store, var det va? Development, och sen så buy. Och nu ska vi ha fått den nya ytan. Jävlar, nu kom den värsta ruschen här. Välkommen, välkommen. Hoppas ni har en trevlig vistelse här på Comparino. Okej, så nu har vi det här utrymme. Det är nice. Då ska vi se. Man kunde tydligen köpa vilket bord som helst, vart jag tipsade om. Men... så vi kommer ju göra det. Oj, förlåt. Så tänkt bord kastar vi in där. Kan kasta in dator. Vi har bara skitdatorer här på Comparino Internet Café. Vi lägger inga pengar på något dyrt skit, inte. Den där fläkten, vad kostar den? Den känns lite intressant faktiskt. 700 spänn. Den känns mindre intressant. Den där vill jag nog faktiskt köpa. Och så fick jag reda på att det är bara de som använder datorerna som pröjsar när de går ut. Medan de som spelar på spelmaskinerna betalar direkt. Vad är klockan? 14.35. Vart fan är mina kunder? Du gör inget konstigt. Nice. Välkommen in. Jag spelar som fan. Här på Comparino Game Center. Blaze motherfucker and blam. Boo. 700 spänn kostar den där fläkten. Och den där tvn kostar 899. Handkontrollen. Är det värt det? Jag vet inte. Jag vet inte hur mycket billigare sakerna är här ute. Jag orkar inte sätta mig vid datorn heller, för det tar så jävla tid. Jag ska kolla temperaturen där inne. Du svettas här ute. Hur varmt är det? Där är det kallt. Kallt. Varmt. Hur är det i gamingrummet? Inte jättevarmt. Helt okej temperatur. Välkommen in. Gama och spela och kolla inte på något konstigt på datorerna, så kommer alla vara jätteglada. Nej, där ska vi inte gå in. Inte där borta heller. Det ska tydligen finnas någon hacker i det här spelet också, som man kan köpa Bitcoin miners. But I don't know if that's true. Vi har ju inte gått runt så mycket i stan, utan vi är ju mest tänkt, här har vi. Tjo, vad kostar en miner? 680 spänn. Du, jag tar en sån om jag får. Tack så mycket. Varför är du klädd som en riddare? Tänker jag inte ens fråga sätta. Utan han får gå klädd exakt hur han vill. Jajamensan. Minern. Sätter den här i köket. Ska den vara på ett bord eller? Vad fan? Sätter den här. Snyggt. Miner switch. Start. Okej, nu minar vi... Bitcoins! Tänker jag, vi måste ju tjäna... Du sitter bara gamer och ser glad ut. Okej, jag har serverat lite dåligt på kunderna om det är något de har velat ha, men... Jag har varit upptagen, vi bygger ut. Vi fixar och donar idag. Ja, det är någon som vill ha haft en energidryck. Här, ta en! recensioner? I do not suggest. Nej, men gnäll då! Vi ska köpa bord. Där, samma sår. Vi vill ha ett bord. Vart har vi ett bord? Keyboard, mouse, monitor, tables. Det där. Man kan tydligen köpa vilket bord som helst och ha till datorerna. Så om jag bara tar ett sånt... Ja, men vad fan, här har vi ett billigare. Ah, ja. 299 kostar det. Monitor. Tänker jag vill inte bygga en till riktigt rutten setup. Så jag vill i alla fall lägga pengar på en decent skärm. Så typ den där. Vad är roben nu? Så då har vi dator, skärm, tangentbord, bord. Ja, vi har snart en setup. Kommer bli så jävla bra! Tjo! Jag önskar att man kunde typ ha någon telefon eller någonting, så man kan få notiser där om det är någon som vill ha någonting. Eller man ska behöva... Kollar du på någonting konstigt? Nej. Du spelar typ Sims. Du är konstig! Nej, man får spela precis vad man vill. Vad kommer nu? Wood computer table. Och då tänker jag att vi ska bygga upp lite snyggt här. Så vi sätter en... Så där någonting. Och så dator. Där. Och tangentbord. Så. Och sen behöver vi bara stol, skärm och mus. Det fanns inget billigt sånt här, eller? Vi
kan ju faktiskt behöva köpa en fläkt in hit också. Annars kommer det säkert bli jävligt varmt att sitta i det där rummet och gamea. Nu ska vi se om vi ska köpa någonting till oss också. En donut. Åt vi inte nu, så jag köpte säkert hem den. Vi ska äta en donut. Donut, eat donut. Här ska du ha något? Nej. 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 Fan vad de gamar där inne alltså. De har varit här hur länge som helst. Efter 21 kommer det inte mer kunder, fick jag i alla fall information om. Tänker att jag ska kolla. Vad ser jag mina kryptos? Skincase, nice. Mail. Detected a serious hacker attack and prevented it. Nice, Deepcom. Okej, folk får ingenting i min butik, verkar det som. Där, krypto. Ska vi se hur mycket har vi. Portfolio. Vi har 0,18. 0,018. Det är 59 spänn i alla fall. För att inte göra så mycket så är det ju ganska bra. Recensioner. Kanske ska sätta ur fokus så att vi ser vad som händer bakom oss. Skin case. Ska vi öppna en case? Vi öppnar en sån här. Hoppas vi får någonting bra. Då kanske vi kan gå jättemycket vinst och bli typ jättebra. What the fuck? Nej, inget mer sånt. Men vi kan ju prova en scratch and win och vi kör en 100. Kom igen, kom igen, kom igen, kom igen, kom igen, kom igen. Nej. Okej, okay. En gång till provar vi. 100, 50, 100, 1000, 1000, 50. Darn you. Nej, jag tänker inte bränna mer pengar på det. Du snor min sopkvast. Idiot. Han får vara inne i köket där. Den stackars kocken. Han får stå ut med mycket alltså. Likaså min ordningsvakt här ute. Han chillar lagom. Ska vi kolla runt lite mer i stan. Se vad vi kan hitta. Kanske ska köpa en till kryptomine. Nej. Nej. Oj. Vi ska inte gå in på den där klubben. Det verkar inte finnas så mycket mer kul. Men kryptominers kan man i alla fall köpa och det är nice. Fan, hur mycket sexshoppar och grejer finns det i den här stan? Vad är det för sjukt ställe vi... Nej, jag ska inte in där! Jävla tvångstankar, alltså det är inte lätt, vet du. Du gick inte in där nu, hoppas jag. Ja, just det, vi har en skärm. Vi köpte en skärm, ja. Alltså minnet när det är så här varmt ute, man blir helt... Helt dum i huvudet. Putt. Så. Och så behöver vi en stol och en datormus. Det bör vi ha råd med. Ja, det är någon som vill ha någonting. En burgare. Och jag... Nej, nej, klicka inte ur då, för fan. Stressigt, stressigt, stressigt. Kitchen. Har vi ens grej till burgare? Nej, det har vi inte. Vi kan köpa in. Och så en bröd. Och så order. Burger. Tror inte vi kommer hinna ge han sin burgare, han som vill ha den. Tjena kocken, du, den där burgaren såg inte aptitlig ut, men det här blir säkert jättebra. Är det du som vill ha burgare? Nej, det är du som vill, du vill ha burgare. Putt. Så. Nice! Good job. Gjorde vi bra. Service, Alabama. Zamazor. Vad var det? Vi behövde mus och stol. Så finns det för bra muss som inte är jättedyra men ändå inte jättedåliga. För jag tänker att vi ska uppgradera den där setupen sen. Så vi köper en sån för 399. Och sen så skulle vi ha en stol. Och där kan man få sitta rätt skönt. Så det kommer liksom vara en eftertraktad plats. Som vi faktiskt kostar på typ en boss chair. Nej, vi kör den. Kostade kanske inte på oss det jättemycket men lite mer än de andra setupsen i alla fall. Så jag ska ju uppgradera här inne också. Jag skulle kunna köpa en ny skärm dit. Men jag tänker vi väntar till imorgon och kollar begagnat liksom. Så let's drop that down. Och så vill vi ha en mus där. Och så behöver vi bara stolen. Och så har vi en till setup. Så. Det är väl en likadan stol som vi har här skulle jag tro. Så, setupen är klar. Nog för att de kommer sitta jävligt långt ifrån datorn. För de är inte förståndiga nog till att kunna putta fram sin... Ska vi prova att byta ut den sån här? Nej. Då kan vi få sitta lite skönt när de gamar på konsol och klockan är över 21. Så vi stänger igen. Hej på dig.
stänger igen fabriken och går hem och tar en liten nap. Känns väl rimligt. Det är ju dumt att öppet när det inte kommer några kunder. Vi får ju se om den extra setupen gör något extra för vår ekonomi. Ska vi se om det finns en uppgradering här till. Ja, just det. Jag kanske ska käka någonting. Vi köper en canned food. Vi har en gammal pizza där också. Den känns ju väldigt gott att äta den nu. Nej, jag skulle inte tro det. Känns inte så superduper att käka en gammal rutten pizza. Då ska vi se TV. TV. Stol. En AC. Ska vi slå te på den? Vi har ju ingen kylning i stora rummet. Vi slår te. Kanske waste of money? Jag tänker här inne. Har vi ingen AC. Så om vi slår upp den här. Så. Fan just det, vi måste städa också. Sopkvasten. Just det. Fan vad folk stökar te alltså. Jag trodde att bodycaren var här och höll koll på nätterna, men nej. Då kanske man måste hyra in en polis eller vad man kunde hyra in. Kanske. Men det är skönt för att slippa de där hackersna. Och vi har inte fått någon unfair attacks. Så jag har varit lugn med baseballträt jämfört med vad jag tidigare har varit. Så. Nu känns det väl rent och fint här inne. Så vi öppnar. Fast dörren är öppen. Men nu är det öppet för allmänheten. Vad är det för? Kan jag trycka? Jag kan trycka på lysknappen. Men det gör ingen skillnad. Damn, vad coolt. Nej, inte så värst. Ska vi kolla våra kryptovalutor? Se om det gått upp någonting. Krypto. Portfolio. 0,55. 1000 spänn har vi kryptovalutor. Det går uppåt. Gör det. Och det är nice. Vi hade fått någon faktura där såg jag. Vi ser om vi får sälja vår krypto. Fan 30 grader. Det är säkert vad det är. Vår, oh jävlar. Okej. Okay. Electric bill gick upp som fan när vi börjar mina. Rysar den. Vi ser vi har 3 dagar på oss att betala. Så jag känner att vi behöver inte stressa med dem. Jävlar vad electricity bill har gått upp. Protected. 1 block. Nice. Nu kan vi betala en till. Vi tar den. Då är det bara hotel rent och electricity bill. Det är någon som vill ha någonting såg jag. Vill du ha något? Nej. Vill du ha något? Du vill ha en burger? Ja, vi fixar. I fix. Det är liksom att kryptominer sitter precis innan. Alltså så alla ser den. Lite sjukt men ja. Order burger, yes. Det sitter liksom rätt synligt där. Men de behöver inte veta att det är en kryptominer. De kan tro att det är en bara en tavla. Fan. Vad är det för fel på alla? Så fort de vill ha en jävla burger eller någonting, då drar de. Idioter. Jag kan ställa ner den här på mitt bord. Kunde jag inte göra. Ska jag springa runt med den här jävla burgaren? Du vill ha en burger. Här. Nej. Tro. Vi får ligga på golvet tills någon annan vill ha en burgare. Det är så vi rullar här va. Tänker på pissiga recensioner för mina golvburgare. Men det är den nya trenden. Alla vill ha mina golvburgare. Och det är ingen som använder den nya datorn. Okej. Okay. De där två var väldigt närgångna. Du sitter där och dyngame. Alltså, ingen som... Jo då! Här sitter ju någon och spelar. Såg ut som typ Doom. Vill ni ha någonting, grabbar? Nej. Så det är i alla fall fart på folk här. Alltså. Det är mycket, mycket push. Alltså. Händer jävligt mycket. Gör det. Okej, okay, nu ska någon till gå här. Vill du ha någonting? Nej. Vill du ha något nu? Nej. Vill du ha något nu? Nej. Vill du ha något nu? Nej. Kanske skulle köpa in fler spelmaskiner, tänker jag. För här vid entrén vill jag bara ha spelmaskiner, så jag tänkte fylla hela den här också. Det är jävligt varmt IRL här inne också, kan jag ju då lova. Så kunderna, de får tjata på att det är kallt, varmt eller vad fan de vill, men nu skiter jag i det. Vi ska köpa en ny skärm.
till ena datorn. Steppa upp gamet lite. Police department. Today our department will perform a routine inspection to your workspace. Okej, okay, får jag inte ha... Får jag inte ha minen uppe då, eller vad är frågan om? Zemmosaur. Fan, vad pengar vi får in. Så. Och vi har inte gjort av med våra krypto än heller, vilket är grymt. I had a good time. Kul att höra. Vi ska köpa en ny skärm som sagt. Jag vill inte ha kvar den där skitskärmen som jag använder nu. 1300. Kan vi slå till på en sån? Men jag sparar lite tills vi rådde en sån. Nu. Då tänker jag liksom, vi steppar upp. Steppar upp gamet, vet du. Kommer bli för jävla bra. Det är någon som vill ha någonting. Säg inte att, säg att det är någon som vill ha en burgare. Hon vill ha burgaren. Hon får golvburgaren. Jajamensan. Här får du en golvburgare. Jag hoppas det fan inte gnäller för den bästa burgaren du kan få. Den här skärmen kommer vi byta ut snart. Ja, bra. Jag sitter där och spelar och ska byta ut skärmar och grejer hemma. Move. Så, den här ska vi sälja för den behöver vi inte längre. Så, putt. Nice! Då har vi två stycken. Den där säljer vi väl med säljgun. Så, sälj. Nice! Så nu har vi en till lite bättre setup. Det är bara datorerna som är lite meh. Annars skulle jag säga att det är bra. Du ska gå in och sätta dig där, ja. Varför köpte jag de här stora borden när det fanns de här? Bra fråga. 14-17. Ja, det är fortfarande bra tid alltså. Det är gott om tid till att rava. Men ska vi bygga en till sån här hörna? Jag tänker då flytta dem så de sitter efter väggen där. Det gör vi. Då behöver vi köpa en till sån här jävla tv-bänk och ett gaming- eller konsolbord. Så vi börjar med borden. Då tänker jag det var en sån här game-konsol. Fan vad dyr den var! Vi börjar med tv-bänken då. Tänker jag. Det var dumt att man kunde ställa på samma bord. Det var lite dumt. Och vi har ju en till tv ligger på golvet. Som vi kommer kunna använda. Det såg ju som att det var någon som ville ha någonting. Du vill ha en cola. Precis så att inte han drar direkt. Kitchen. Cola. Där. Nej, fel. Jag ska inte köpa in. Åh, nu är inte en chans att jag hinner. Inte en chans alltså. Där. Order. Coke. Police raid. Okej. Okay. Gick det bra, eller? Ja, han drog. Klart som fan jag gjorde. Vill ni ha något? Nej. Det får bli en golvkola här också. Jag ska kolla om jag fick någon mail ifrån polisen. Vad de tyckte om mitt place mail. We detect minor devices operating in your business. Operation of these devices is prohibited. We have confiscated your working devices and send you... Nej! Okej, okay. Får inte mina choklad. Ska jag inte mina mer då? Inte när polisen ser. De tog min fina miningapparat. Nej, du vill ha vatten. Ingen som vill, alltså vad fan, vill du då? Nej, det var ingen här. Du kommer ju dra innan jag hinner hämta vatten. Golvchoklad. Vatten. Boom, order. Okej, okay. Så nästa gång vi köper miner då måste jag hålla koll när polisen kommer. Okej, okay, ska vi se. Vill hon ha vatten? Eller har hon dragit? Hon är kvar. Nej. Put down. Så. Nice. Nice. Om en golvchoklad och en golvkola. Om någon vill ha. Då ska vi se. Vi har våran andra tv-bänk här. Vi ska möblera om det här sen också. Vi lägger den där så länge. Fan. Ja, vi säljer våra kryptovalutor bara nu och sen köper vi in det vi behöver. Krypto. De har inte tagit, nej. 0,92. Det var bra, fan. Sälj.
Nej, 0,092 hade vi. Ja, det var inte så mycket som jag tänkte. Det var bara 182. Okej. Okay. Ja, det var inte så mycket som jag trodde. Shit happens. Tables. Och sen så behövde vi en sån här jävla game-konsol. Table. Som var tvärdyr. Och så behöver vi en konsol såklart. Och de är ju skitdyra. Så vi får chilla med det här också. Fan, jag tror... Miningen, det är... Nej, vi skiter i det alltså. TV hade vi. Den ligger ju på golvet här inne. Är det någon som använder... Nej, då kan vi möblera om. Då ska vi se. Flyttar vi den här dit så länge. Dit. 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 Det här blir skitbra. Dit. Så tänker vi ställa två stycken så här. Lär vi kunna. Så då har vi den. Vill jag komma åt den här? Fan, ställer jag den så jävla långt bort för? Där. Ska vi se om vi får plats med två. Det gör vi. Så. Och så en TV på den. Och så en TV på den. Nice. Och sen... Wow! Floppy dopp-kopp. Det gick inte så jävla bra. På med den där igen. Ställer vi den här en bit ifrån då. Där. Där. Okej. Okay. Det står att de inte har någon TV. Nu har den TV. Och den har TV. Nice. Det står inte sådär superduper snyggt men... Tänker att jag kanske får ihop två stycken. Så när vi en setup där. TVn står ju jävligt konstigt. Men så får det vara. Nu har vi ju cash här. Kan vi köpa en konsol. Them. Fan, vi har spelat in i snart 30 minuter. Alltså det här spelet. Jag har totalt fastnat varje gång. Sån ska vi ha. Och sen så kommer vi behöva en stol. Kär. Jag tänker vi köper en sån här plaststol bara nu. Och sen så kommer vi behöva en kontroll också. Men det kommer vi till. Nu ska vi se. 19. Ja, vi hinner hålla igång ett tag till. Game konsol. Samma konsol kanske. Eller black. Nej, det är den inte. Men det är bra. Då har vi två olika konsoler. Det känns ju faktiskt bra än att man har två stycken likadana. Och så har vi en plaststol till den här konsolen. Det där ser ju mer ut som typ en Xbox One kanske. Jag vet inte exakt. Och så en handkontroll. Det har vi råd med nu. Fan alltså du. Steppar upp gamet som jag brukar säga. Joystick black. Spar upp lite till. Så har vi råd att köpa en joystick white. Jag tror inte det är billigare med marknaden. Tror jag inte. Jag tror bara det att man slipper leveranstiden. Du... Vad fan håller du på med? Mr. Sketchy Guy. Du ska inte in här och sno någonting. Du! Ditt. Vad snodde han? Vad snodde du? Idiot. Du snodde en mus. Du snodde en mus. Idiot. Vart fan är min bodyguard? Han står ju där. Fan gör han inte sitt jobb för? Ser väl att det kommer en idiot va? Han gamer. Ja, då ska vi se här vad... Kan vi köpa in handkontrollen som jag snackade om? Sell items. Okej. Okay. Zamazor, gamekonsol, där. Seriously. Ja, ni vill ha massor av grejer, men jag... Det går... Alltså, jag hinner inte ge er det ni vill ha. Nu är klockan över 21. Då kommer det ingen mer folk. Men du sitter fortfarande där och gamer. Och nu har den där gått över tiden igen så kameran har dött. Efter 30 minuter som sagt, när jag spelar in i 30 minuter så måste man trycka på rekord igen på kameran bara för att den inte ska överhettas. Och jag glömmer det här ganska ofta. Det är inte ofta jag spelar in över 30 minuter nu för tiden. Men när jag spelar det här spelet får det ju totalt stack alltså. Så. Den där kan jag faktiskt lägga lite bättre. Oj. Nej. Hör du.
Ska du ner där och göra? Nej. Kan man inte huka sig heller? Jag måste, ska jag hålla på och pilla på saker för? Nice, då har vi två stycken setups här med skit-tv-apparater. Men det gör ingenting. Låser vi där. Och så springer vi hem. Men under tiden som vi springer hem så kan jag faktiskt säga så att glöm absolut inte att trycka på gilla-knappen, dela, prenumerera och allt sånt där friends. Hörs vi faktiskt nästa video, för det här var allt för denna gång. Tack och hej, Lero för stay. Booyah!